Välkommen hem till IFL Sporrami. Hur känns det att vara tillbaka? Tack så jättemycket. Det känns fantastiskt. Jag vet inte hur jag ska förklara känslan av att komma tillbaka. Bara när jag svängde av till Borås kändes lite surrealistiskt faktiskt. Och du tillbringade 8 år här innan flytten till Heerenveen och Nederländerna gick. Vilka minnen har du tagit med dig från dina år i föreningen under din första vända här? Nej, det är klart. Alltså, 8 år är lång tid, så att jag har väldigt mycket minnen härifrån. Men jag tror första 3 åren var nog mina bästa år här i Elfsborg. När jag flyttade hit ensam, lärde känna nya människor, lärde känna Simon Olsson som blev min bästa vän och som fortfarande är det och har väldigt bra kontakt med honom. Så att, det är massa fina minnen. U17, U19, U21. Så att jag kan sitta i flera dagar och bara tänka på vad jag har varit med om här i Elfsborg. Mm. Och under dina 2,5 år i Heerenveen så fick du ju faktiskt mot slutet sällskap av just Simon Olsson. Kan du berätta lite om den återföreningen? Ja, alltså redan, jag vet inte om det var efter ett halvår eller efter ett år så nämnde jag Simon Olsson för vår scout och klubbchef i Holland och sa liksom att behöver vi mittfältare för att jag har en bra kompis som är sugen på att komma ner hit och som vi borde värva. Så att jag var inne på att de skulle värva han till Holland för att jag visste att han också kunde komma till den klubben. Så att sen efter 2 eller 2,5 år efter att han kom så var det också lite overkligt på ett sätt att vi någonstans återförenades igen. Så att det var en mäktig känsla faktiskt. Bodde ni ihop även där? Han bodde hos mig första 3 månaderna faktiskt innan han lät lägenhet. Han skulle egentligen bo på hotell men jag stod med öppna armar och tog emot honom. Ja, det är härligt. Hur var tiden i klubben sportsligt? Jo, men det var bra. Alltså, den klubben på något sätt påminner lite om Elfsborg. Väldigt familjär och tog emot mig och tog hand om mig. Så att det kändes väldigt bra och min tid där var också väldigt, väldigt bra. Med mycket speltid i början och sen mot slutet så var det lite mindre. Då när Simon kom tyvärr. Men annars i det stora hela så är jag väldigt nöjd med den resan. Mm, och du kom tillbaka till Sverige och Allsvenskan redan i somras, men då till Djurgården. Hur gick tankarna i beslutet att det var dags att vända hem till Allsvenskan just då? Nej, men så fort vi pratade om att vända hem till Sverige så kopplade jag ihop mig med Stefan och kollade läget. För att vi har ju en bra relation sedan tidigare. Så jag frågade lite och vi pratade lite om kanske komma tillbaka och Stefan tyckte det var för tidigt, vilket jag också tyckte, men så att det slutade i alla fall att jag skrev på för Djurgården istället. Mm, och vad är det för spelare som kommer tillbaka här nu om du jämför med den Rami som lämnade Borås efter säsongen 2020? Jag skulle vilja säga ändå att det inte hänt så mycket, utan jag är samma gamla vanliga Rami, både på och utanför planen. Sen det är klart att jag kommer nu med mer erfarenhet och snäppet klokare. Mm. Hur har du följt IF Elfsborg under de här 3 åren som har gått sedan du lämnade? Jag ska vara ärlig med att säga att sen jag lämnade så har jag ju kollat på varenda match så länge Simon spelade där. Sen var det lite mindre än så fort han lämnade. Men både jag och Simon satt och kollade på Elfsborgs matcher på bortamatcher på hotellrum och i bussen. Och så att vi båda har följt Elfsborg med ganska mycket. Mm. Innan flytten till Nederländerna, om vi spolar tillbaka lite igen där, så spelade du faktiskt 3 säsonger under Jimmy Thulin. Är det en extra trygghet att du redan har erfarenhet av hur han jobbar som tränare nu när du är tillbaka? Jo, men självklart så spelade det också stor roll i det här. Att jag kände att när vi började prata om Elfsborg så känner jag tränarna, alltså både Jimmy och Emir och Linus också och fysio och allt vad det nu innebär, så det kändes såklart någonstans tryggare och lättare för mig att ta det här beslutet för att jag känner dem, de känner mig, så de vet vad de kan få ut av mig också.
Är det något mer speciellt som drog lite extra med Älvsborg? Alltså det är klart att personerna i och runt förening spelar också roll. Alltså, jag har fått dela mitt liv med Tony Lundqvist till exempel och Reima Hauka. Så att, det är klart att det är många aspekter som har spelat in i mitt beslut. Till helgen här nu då så drar ju cupen igång och sen väntar Allsvenskan och Europaspel till sommaren. Vad har du för förväntningar på det som komma skall? Mina förväntningar är att vi ska tävla om samma sak som vi gjorde förra året. Att tävla om guldet och ta oss också långt i cupen, förhoppningsvis vinna den. Och sen ta oss långt i Europaspelet. Jag själv tänker att vi ska kunna ta oss till gruppspel i conference, vilket jag tror att vi har potential till att göra också. Så att, det är väl det jag har tänkt. Det ser vi fram emot. Stort tack och varmt välkommen tillbaka. Tack så jättemycket.